förslag. Socialutskottets betänkande 16, folkhälsofrågor. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Folkhälsofrämjande informationsinsatser. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Acko Ankarberg Johansson med flera. M, C, V, K, D, M, P. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Kammaren bifaller utskottet, men Ulrika Jörgensen begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till socialutskottets förslag i betänkande 16.1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Anko Ankarberg Johansson med flera M, C, V, K, D, M, P. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 153 ja, 137 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 2. Evidensbaserad folkhälsofrämjande projekt. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 2 av Acko Ankarberg Johansson med flera SDKD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Kammaren bifaller utskottet, men Patrik Reslov begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Rösta nej för bifall till reservation 2 av Acko Ankarberg Johansson med flera SDKD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 221 ja, 69 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 3. Övriga folkhälsofrämjande frågor. Här yrkas bifall dels till utskottet, dels till reservation 3 av Carina Ståhl Herrstedt med flera SDL, dels till reservation 6 av Karin Rågsjö V. Bifalls utskottet, reservation 3, reservation 6. Kammaren bifaller utskottet, men Patrik Reslow begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvotering. Bifalls reservation 3, reservation 6. Kammaren bifaller reservation 3, men Karin Rågsjö begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 3 av Carina Ståhl Herrstedt med flera SDL som motförslag i huvudvoteringen om punkt 3. Rösta nej för reservation 6 av Karin Rågsjö V som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 3, nej för reservation 6. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 67 ja, 22 nej och 201 avstår. Kammaren har utsett reservation 3 som motförslag i huvudvotering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Rösta nej för bifall till reservation 3 av Carina Ståhl Herrstedt med flera SDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 86 ja, 67 nej och 137 avstår. Kammaren har godkänt utskottets förslag. Punkt 7. Övriga frågor om HIV. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 13 av Carina Ståhl Herrstedt med flera SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 13. Kammaren bifaller utskottet, men Angelica Bengtsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 7. Rösta nej för bifall till reservation 13 av Carina Ståhl Herrstedt med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 13. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 136 ja, 51 nej och 103 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 12. Ungdomsmottagningar. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 21 av Anko Ankarberg Johansson med flera. M, C, K, D, L. Bifalls utskottet, bifalls reservation 21. Kammaren bifaller utskottet, men Arman Teimouri begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 12. Rösta nej för bifall till reservation 21 av Acko Ankarberg Johansson med flera M, C, K, D, L. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 21. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 170 ja, 119 nej. Kammaren har godkänt utskottets förslag. Punkt 18. Pollenmätningar.
Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 28 av Kristina Nilsson med flera SMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 28. Kammaren bifaller utskottet, men Sofia Amlo begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 18. Rösta nej för bifall till reservation 28 av Kristina Nilsson med flera SMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 28. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 193 ja, 97 nej. Kammaren godkänt utskottets förslag. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag.